Hej på er! Och nu är det dags för en ny Get Ready med moi, Molly. Idag tänkte jag börja med lite... Alltså, jag har ingen direkt plan för vad jag ska göra. Jag tänker att jag går... I go with the flow, om man säger. Ni kommer att förstå. Men det jag har i alla fall är lite smink. Här är ju massa smink. Och här är lite smått och gott glitter. Ett armband också, linser, men de har jag redan satt i. Här har jag lite ringar som jag tänkte pimpa mig med och ett, ja, lite smycken. Och här har jag ju då perfekta rosa sminkborstar. Men jag har ju det här superfina kattöronsdiademet som jag tänkte ta på mig. Och det såg ni även i ett tidigare avsnitt. Och det som är så himla kul är att de här kommer i en beställning så snart. Så det är väldigt roligt att få en ny accessoar på huvudet. Men jag tänkte att vi kanske ska ha lite, vi kanske ska ösa med lite glitter bara för att det är kul. Eller vad säger ni? Ska vi köra lite glitter? Här har jag ett superfint. Jag vet ju inte riktigt hur jag ska lägga det här glittret än. Kanske får bli lite som det blir. Polly sitter ju då här bak och hänger. Så jag tänker att ögonlocken, ta det på ögonlocken. Jag tar ögonlocken. Gud, det här kan bli lite svårt. Men jag kör bara. Kör. Så får ni se sen hur mycket... Alltså jag tänker när det kommer till glitter, det är ganska svårt att så här... Misslyckas. Ja, men det, ibland kan det vara lite svårt att lyckas också faktiskt. Alltså med det man har tänkt sig. Om man ska vara för så här... Precis där man ska lägga det. Så jag tänker att... Var bara open-minded och bara dutta på. Fläska på Ova. Fläska på glittret så blir det bäst. Ni ser ju, det är bara att... Wow, glitter. Glitter, glitter. Man skulle nästan vilja ha lite musik här. Kan du inte lyssna på glitter? Jo, vi sätter på glitter. Ni ser ju, det bara ramlar ner glitter överallt. Men det gör ju inget. Liksom. Det får ju bli så. Ser ni vad fint? Sen tänker jag att det kan vara kul att matcha lite med läpparna. Coolt! Man blir lite exalterad av glitter. Jag vill blanda lite faktiskt. Jag tänkte att jag ska ta lite av det här glittret. Lila glitter. Ser ni här i? Woohoo! Det tänkte jag lägga typ under ögonen. Det är som att jag är under dina ögon. Exakt, och då brukar jag bara hälla ut lite... Oj, så väljer jag en liten borste här. Som jag bara kan dutta på. Nej, nu får jag... Nu får vi vika det här vackra håret bakom öronen. Och inte de på huvudet då, utan mina egna öron. Om det... Makes sense. Kolla vad glittrigt det blir. Alltså, glitter är kul alltså. Shit vad jag glittrar. Så kan det bli för mycket med glitter? Nej. Oj, gud. Det är bara, men gud, jag får typ lust att måla hela mitt ansikte med glitter. Jag blir ju exalterad med glittret. Oj, oj, oj. Får jag nästan ta en annan. Jag tänker att jag öppnar en annan borste. För att bara ta bort... Där jag kanske inte är lika exalterad över glittret. Här. Nej men, jag glittrar! Blir det bra, Polly? Super! Super! Superbra! Jag har ju de här superfina armbanden också. Som man kan pimpa upp sina händer med, tänkte jag säga. Armar. De här ska jag sätta på. Sen har jag jättefina ringar som också gör... Alltså ringar tycker jag gör... Så himla mycket. Om jag får på mig någon. Här. Jag ska visa sen. Jag sätter på alla. Så visar jag er sen hur det blir. Det tycker jag är superfint. Nej. Vad svårt det var att få på sig den. Superfint! Och så har jag ett armband också. Oj.
glitter. Men det blir väldigt fint tycker jag. Nu har jag glitter överallt också. En borste är ju, om man ska göra en lista på saker man behöver, så skulle en borste vara överst. Nej, jag borstade iväg min ring. Så, jag brukar alltid borsta typ det sista jag gör också. Det första jag gör och det sista jag gör. Kanske jag ska spraya lite i min rygg. Spray är också en sån sak man aldrig kan få för mycket av. Det är bara att spraya. Så det håller sig. Sen tänkte jag ska sätta lite såna här... Glitter är ju alltid glitter, men det är ju faktiskt stickers också. Så ska jag se om jag har en pincett. Har vi någon pincett i min lilla necessär? Ja, det hade jag. Jag tycker det är fint att sätta de minsta här. Typ i mitten av ögat, så där. Tycker jag är det fint. Och sen så tar jag en lite större och sätter lite längre ut på båda sidor. Jag brukar alltid sätta varannan så att de blir typ ganska jämna. Det gör ingenting om de inte blir helt jämna, tycker inte jag. Och sen tar jag ytterligare en större längst ut. Är ni med på vad jag menar? Så. Vissa av de här är ju lite dåligt klister på. Man kan faktiskt ta ett separat lim. Men jag gjorde inte det idag. Det kanske man gör om man ska typ uppträda eller någonting. Men nu skulle jag ju bara visa lite snabbt. Så tycker jag är jättefint att göra faktiskt. Juicy! Jag tycker det är väldigt fint med flätor. Så jag tänkte att jag får väl visa er lite snabbt hur jag gör en fläta. Och flätor är inte så här. Det är ingen raketforskning. Då brukar jag göra dem ganska löst här uppe så att de hänger liksom ner. Och jag tycker inte att det är jättenoga heller att så här. Alltså med allt jag gör, man får göra på sitt eget sätt. Det är viktigt att man känner att... Att man hittar sin grej liksom. Det behöver inte... Bara för att jag gör så här så behöver inte det betyda att alla ska göra så. Men då tycker jag oftast att det är finare att ha liksom luggen... Luggen fri, om man säger. Luggen är fri. Luggen är fri, eller jag har ju för sig ingen lugg just nu, eller jag har ju typ två luggar på sin sida. Mitt bena, tjena mitt bena. Nej men ni förstår vad jag menar, att man, oj. Ja, som sagt, det behöver inte vara så himla perfekt. Fläta och fläta och fläta. Det kan ju vara coolt att ha massa flätor faktiskt. Alltså om ni tänker er att man har en fläta här, en fläta här, en fläta där, en fläta där. Ni fattar ju, massa flätor. Cool. Vad långt det blev. Om man inte har hela vägen ner. Så kan man sätta en... Måste jag för sig. Sånt här ska man i och för sig göra innan. Polly, det går inte bra! Yes! Så. Här har jag då genomskinliga gummiband. Det tycker jag är... I made it! Man behöver inte göra flätan ända ner, tycker inte jag. Gör man som man vill. Men jag gjorde inte det nu. Så! Luggen kan man lägga lite över så. Och sen så kommer det ner en liten fin fläta. Sådär! Tack för att ni kollade. Det var en liten snabb genomgång när det kommer till glitter och andra härligheter. Det behöver inte bli perfekt, alltså den här är ju långt ifrån perfekt, men det är lite så här små sköna detaljer som jag tycker är ganska nice faktiskt. Men ni får jättegärna kommentera vad ni vill se i nästa Get Ready och även andra klipp rent generellt. Vad vill ni se? Vad vill ni att vi ska göra? Det behöver inte bara vara här i det här rummet, vi kanske ska campa, vad vet jag? Nej, det ska vi inte göra. Men vad som helst, det kan vara utmana oss om vi säger så, det skulle vara jätteroligt. Så får ni ta hand om er. Puss och kram!